Vi firar ju 75 år idag och det var Ingvars absoluta favorittårta. Så då blev det bakelse av prinsesstårta. Är det någonting som har varit återkommande under den tid som du har jobbat på IKEA? Ja, den finns i sortimentet så den brukar vara väl återkommande. Och du själv säger du är en IKEA-produkt, Pernilla. Vad innebär det? Ja, förutom att det var en textil en gång i tiden så träffades mina föräldrar på IKEA 1967-ish när de öppnade fjärde varuhuset i Sundsvall. Så på den vägen var det. Jag skulle inte jobba på IKEA när jag blev stor hade jag tänkt. Men så flyttade vi till Älmhult och min IKEA-bana började där. IKEA Family pratar ni om och IKEA att det ska vara en familjär stämning. Kramar höll ni på med när ni hade firandet inne i personalrummet förut. Vad är det för stämning för att jobba på IKEA? Nej, men det är att vi, ja, det känns lite klyschigt kanske att säga att vi är en familj, men vi är väldigt, alltså allas lika värde är viktigt och allas insats är enormt viktigt, så därför så blir det en platt organisation där vi alla hjälps åt och det blir en väldigt stark gemenskap och tillsammans så kan vi uträtta stordåd.